20, 3, 21. Bestäm ekvationen för tangenten i den punkt på kurvan. Va? Okej, okay, ja, precis. Förlåt. Så jag skulle ha y är lika med 4x subtraherar med x upphöjt till 2. När x är lika med 3. Det är lika bra att vi tar y när x är lika med 3. Så har vi 4 multiplicerat med 3 subtraherar med 3 upphöjt till 2. Så har vi 12 subtraherar med 9. Vad blir det? Det är negativ, det är 3. Inte negativ 3. Så egentligen vi har vad heter den här? Koordinaten 3 och 3. Mm? Ska se. 4, 3, 9. Okej. Okay. Nu har vi y' nu. Vi letar f y'. X. Så har vi 4, så tar vi 2x. Så har vi y' 3. Alltså när x är lika med 3 står där. Så 4 multiplicerar 2. Så tar vi 2 multiplicerar 3. 4 subtraherar med 6 så har vi negativ 2. Så vårt k-värde är negativ 2. Så har vi y tangentens ekvation eller till den linjär. Så vi har kx är där med m. Så k är 2. Så har vi negativ 2, förlåt. Och x är 3 enligt den som de gav till oss. M, det vet inte vi. Och sen y är lika med 3. Så har vi 3. Om vi adderar båda led med 6. Så har vi kanske skriva här nu då. Adderar med 6 så har vi 9 är lika med m. Den här blir 0 då. Så ekvationen blir här. Y är lika med negativ 2x. Adderar med 9.